Ja, efter terrordådet mot satirtidningen Charlie Hebdo förra veckan så tänker vi idag hylla det fria ordet. Och det tänker vi göra med satirtecknaren Max Gustafsson. Tjena! Hej, hej. Hur är läget? Jo, tack. Det är bra. Ja, du ska vara med oss hela morgonen och du ska rita satir efter... Ja, det kan vara gäster. Jag kommer vara måltavla och vad programmet innehåller. Hur känns det? Ja, det känns väldigt kul. Ja. Ja, väldigt hedrande. Ja. Jag säga. Ja. Men du, om vi börjar med det allvarliga och tråkiga. Hur reagerade du efter det fruktansvärda dådet mot Charlie Hebdo? Ja, alltså, självklart så tycker man att det är fruktansvärt. Det är ju jättetragiskt att människor kan gå så långt i sin extremism så att man ger sig på tecknare på det sättet. I min värld så är ju en teckning ganska oskyldigt. Liksom. Mm. Sådär. Sen så börjar man givetvis reflektera lite grann själv över sin egen sitt yrke och sådär. Mm. Och hur långt man kan gå och sådär. Har du landat i någonting då? Ja. Alltså det är klart man har tänkt till lite grann, men egentligen så... jag har ju aldrig liksom haft som mål då alltså att bara liksom provocera för provocerandets skull, om du så menar. Sådär, utan jag har mer haft fokus på kanske globala orättvisor och klimat och sådär. Så det kanske inte har varit just som Mohammed-karikatyrer som har varit min grej innan. Sådär. Så jag har väl inte känt mig hotad på det sättet. Då. Jag visste, den här gjorde du ju efter dådet precis. Ja, precis. Sådär. Och den är ju, tycker jag, väldigt bra. Den säger ju ganska mycket. Ja, det blev ju lite grann väldigt många tecknare som en spontan reaktion på vad som hände då. Så, Med pennan i gevärspipan där. Ja, precis. Av solidaritet så vill man ju då göra en teckning på det temat. Mm. Men du, om man då går in på själva liksom yrket så här, hur alltså, om det är någonting du får en idé om, alltså, kommer bilden först eller kommer idén först? Om du står och menar. Ja, det är samma sak för mig. Det är det? Ja, jag tänker i bilder liksom. Jag tänker väldigt mycket i metaforer när jag tänker sådär. För jag tror att det är lätt för människor att ta till sig det, metaforer. Mm. Men sen så är det givetvis att man... Men jag hänger med i nyheter och lyssnar på radio och läser tidningar och sådär. Så att man... Är man nyfiken så tror jag att då har man mycket idéer spontant. Men det gäller att hänga med i samhällsdebatten såklart. Då. Ja. Ja, du är ju en del av den då. Men hur hittade du din stil då? Fanns den där direkt eller har du liksom kände att du fick jobba på det mycket? Eller hur? Nej. Ja, men alltså, jag har ju tecknat hela mitt liv. Publicerat serier sedan 97. Så att man har ju haft lite tid på sig att utvecklas. Mm. Och det är klart att man blir aldrig färdig utan man fortsätter att utvecklas hela tiden i sin teckningsstil. Ja. Hur skulle du säga satirteckningens status i Sverige då? I Frankrike vet du, där är den jättestor. Ja. Men hur är den i Sverige? I Sverige har det väl varit mer fokus på kanske mer självbiografiska serier och sådär. Så det beror ju på vad man lägger i ordet satirteckning då. Men kanske mer den här enrutningen som jag gör, mer liksom tidningssatir och sådär, har det väl inte varit så jättemycket av, tycker jag. Jag hade gärna sett mer i Sverige. Ja. Och sen ska vi också skilja på väldigt mycket satir och karikatyr. Eller hur? Ja precis. Ja. Ja, det är ju en väldig skillnad. Ja, precis. Jag menar, karikatyr, det är väl någonting när man... om jag har en stor näsa så kanske man drar ut den i en teckning. Eller här är det mer en kommentar av... liksom, skeendet på något sätt. Ja, liksom. Precis. Det är väl lite det som är själva definitionen av en karikatyr. Då, att man, tecknar av någon och breder ut lite grann på ansiktsdrag och sådär. Ja. Max, slår ner på pallen. Du håller på nu och gör en satir av Nyhetsmorgon. I stort. Ja, av hela situationen just nu kan man säga. Behöver jag vara rädd eller? Nej, jag tror inte det. Nej. Men ska vi se hur långt jag har kommit. Här har vi i alla fall, är det Max som sitter där? Ja, eller? Det är mer jag som är rädd på den bilden. Ja. Och det där, är det jag det? Ja, det var väl tanken att det skulle vara du då. Ja, och så tror jag att det är Karo, vår studioman där bak kanske. Ja, precis. Det ska bli jättespännande. Och du ska då återkomma hela morgonen. Vi ska ju alldeles strax prata om Raoul Wallenberg och hans försvinnande, hur han hjälpte nazismen. Vi gav det uppdrag i veckan, eller hur han hjälpte att skydda folk från nazismen. Och vi gav det uppdrag i veckan och
tänker lite kring det och vi ska prata om resor med barn och allting. Så att du har mycket att göra. Tack så bara mycket. Kör igång. Tack ska du ha. Nu ska vi göra ett nedslag till hos vår satirtecknare Max Gustafsson. Ja, visst är det fantastiskt att höra Nina om hennes bror. Vad som hände för 70 år sedan. Ja, det är ju det är verkligen skrämmande vad som hände faktiskt med Raoul Wallenberg. Vi gav ju dig i uppdrag att tänka lite kring de här frågorna i veckan och rita en teckning. Ja, jag klurade lite grann. Jag hade ett gammalt alster som jag har gjort just på temat nazism. Ska vi hålla upp den så får vi se här. Så här. Grattis, du har fått mandat i parlamentet, står det. Ja. Och så får du berätta vad vi ser. Ja, jag gjorde den i samband med EU-parlamentsvalet där. Det kom ju in ganska många högerextrema partier. Mm. Så det var så jag kunde uttrycka det då. Mm. Ja. Nu har ju Adolf Hitler ingen grav, men det är satir det här, så det får man... Ja. Ja. Men du Max, du är som sagt med oss hela morgonen och vi ska ju prata mer om det här med att resa med barn. Det vet jag att du håller på och har funderat kring. Men också en satir kring Nyhetsmorgon. Hur går det med den festen? Är det den du har här eller? Ja, jag är färdig. Du är färdig. Då tittar vi på den tycker jag. Ja, ska vi se. Det känns som att det är du där i mitten, lite svettig med pennan. Ja, där. Det är jag. Ja. Ja. Inte rita Mohammed, inte rita Mohammed. Där har vi du. Jaha, han verkar ha fastnat i någon slags nevros. Ta ett reklaminslag, vad gör han? Och så har vi Hasse där, var fotograf tror jag också. Ja, just ja. Det. Ja. Ja, den är ju riktigt bra faktiskt. Men känner du dig så nervös nu då, att du inte får göra vissa saker här, eller? Ja, nej alltså, jag tänker att jag tror att det är viktigt att skämta om den här typen av ämnen, liksom, faktiskt. Ja, men jag det tror är att det är lite grann som att det finns en slags knut som behöver lösas upp någonstans. Och då är det viktigt att kunna skratta åt det. Ja, den är riktigt bra faktiskt. Ja, men nu har det blivit lite varm i kläderna, va? Ja, ja, precis. Ja, och då fortsätter vi sen med det här med att resa med barn. Och sen just har vi Pia Sundhage här också. Då måste vi göra lite satir kring det också. Ja, du får ta lite kaffe eller något emellanåt. Ja, men det låter bra. Nu ska vi se vad vår satirtecknare Max han hittar på här. Vi har ju pratat om det här med att resa med barn. Och det har vi ju... du får berätta det igen, det här med en fantastisk resa. Nu åkte till Edinburgh var det, va? med din familj och barn. Ja, alltså vi gjorde ju... Som sa att vi reste till både London och Edinburgh på några dagar då när jag hade min ettåring. Och han var inte så himla pigg på det. Han var inte så nyfiken på den resan alls. Han ville mest ha trygga rutiner och sådär. Så jag hade ju ett scenario då på flygplanet. Nu generar jag honom kan jag tänka mig när han sitter och tittar. Men där han skrek från start till landning. Ja. Och det var ju något av det mest stressande jag har varit med om faktiskt. Att gå och försöka lugna ner sitt barn på ett flygplan och alla blänger argt på en. Liksom så. Ska vi ta fram din bild också förresten? Ja, vad den är. Där är den här, precis. Din tolkning av det här med att resa med barn. Får vi den igen. Barn går utmärkt att resa med. Jag förstår inte varför inte fler föräldrar gör det. Ja, det var jättebra. Och så någon som trampar på näsan. Ja. Du, nästa bild som du har fått uppdrag att rita. Jag ska alldeles strax sätta mig med Pia Sundhage här, förbundskapten i fotboll. Och du har fått uppgift att reflektera lite över det där med dam kontra herrfotboll. Ja, just det. Ja. Du har lite över nyhet. Du har en 20 minuter på det ungefär. Ja, men klarar det låter bra. Det klarar jag nog. Perfekt. Ja. Då ses vi sen. Ja, idag är det satir för nästan hela slanten i Nyhetsmorgon med hjälp av Max Gustafsson här som är satirtecknare. Och nu ska vi alldeles strax prata med Pia Sundhage, förbundskapten i fotboll. Mm. Du fick uppdrag att göra någonting om fotboll här innan Pia. Och detta är resultatet. För berätta vad du har tänkt. Ja, alltså det är väl lite grann min tolkning av synen på damfotboll. Sådär. Mm. Att tjejer kanske inte blir lika uppmuntrade att spela fotboll som barn eller så. Mm. Så att jag är själv ingen stor fotbollsfan. Men det här kan jag tänka mig att så går det säkert till. Men du har ändå reflekterat kring det där synen dam kontra herr fotboll. Ja, precis. Det har man ju hört om just det där med könsrollerna i fotboll. Och sådär. Att... damfotboll verkar ju inte bli lika erkänt som herrfotboll. Mm. Samtidigt tror jag att
ett av TV4:s tittarrekord genom åren, det är just när det var, jag tror det var damfinal i fotbolls-VM eller EM. Det var nästan, det var över 3 miljoner som tittade eller något sånt där. Så att, oj då, Sverige-Tyskland i VM var det, precis. Så att det finns ju någonstans en publik där också. Ja, visst. Ja. Men då finns det ju efterfrågan på det. Ja. Men jag förstår precis vad jag tänkte. Får jag ta med den till dig? Eller får jag ta med den till Pia? Det får du lov att göra. Ja. Bra. Vi ses om en liten stund. Det gör vi. Ja. Tack för det. Ja, här har vi Max Gustafssons tolkning av svensk inrikespolitik just nu. Pajleverans till riksdagen. Bra. Ställ dem på talarstolarna. Det är riktigt bra. Är det så du ser på politiken just nu? Alltså, jag kikade ju lite grann på partiledardebatten häromdagen där, och jag vet inte om jag blev så mycket klokare efter den. Nej. Faktiskt. Det är mest pajkastning. Det är mest ganska lite visioner, mycket beskyllningar bara. Ja. Max, kom och sätt dig. Du har ju varit vår satirtecknare här. Mm. Du får ta med den du gjorde nu. Ja, vi måste ju se. Ja, Eller är du inte klar? Halvklar och halvnöjd kan man säga. Ja, men du har gjort... Ja, du får... ja, vad är det här? Nyhetsmorgon stafettpinne. Lämna över stafettpinne. Den är väl bra? Jesper, den måste vi hänga upp med på redaktionen. Ja, får vi göra det, Max? Ja, det får ni göra. Vad kul. Slå dig ner. Du fick uppdraget att kommentera satirens öga, så att säga, det vi har gjort den här morgonen. Hur har det varit att leverera så där liksom flera gånger? Ja, nej, men det är roligt. Alltså, det är det här jag sysslar med. Jag tycker om att teckna, så jag känner mig bara hedrad. Ja. Och du har gjort det med den här. Vi ska se om vi hittar lite bilder på olika du har gjort. Det har ju varit allt ifrån hur vi ser ut i Nyhetsmorgon här, där du sa inte rita Mohammed, inte rita Mohammed. Och sen har det varit resa med barn och inrikespolitik. Ja, precis. Ja. Var det någon som var svårare än någon annan att göra? Ja, inrikespolitiken, det är väl lite min hemmaplan i och för sig. Nyhetsmorgon var nog svårast så. Ja. Det är bra. Tack för att du kom hit.